Nej, men det har ju varit, särskilt de här senaste turerna vittnar ju om att socialdemokratin tycks helt ha förlorat kontakten med en av de viktigaste folkrörelser vi har, nämligen hyresgäströrelsen. Det är ju ganska häpnadsväckande, det kompromiss man la fram här på söndagen, där man faktiskt föreslog att Hyresgästföreningen nästan skulle förhandla bort sin egen roll där, eftersom man bevarade punkt 44 här i januariavtalet. Och det där är ju ett tecken på att det står inte riktigt bra till inom det socialdemokratiska partiet, där man inte fattar vilken sprängkraft det här med marknadshyror har, och när man inte fattar att en hel folkrörelse som traditionellt sett alltid varit nära förknippad med socialdemokratin faktiskt motsätter sig den här lösningen. Det där är lite oroande, och det tror jag många socialdemokrater har känt av. Alltså, så att det är nog ganska kluvet inom socialdemokratin här. Ju högre upp du kommer naturligtvis till ministernivå, så sörjer ju alla här och förstås och anklagar Vänsterpartiet för att vara svikare. Men ju längre ner du kommer så är det inte lika entydigt, och allra längst ner så sitter väl jag ungefär. Och där tycker jag att Vänsterpartiet har gjort rätt som har varit med och initierat den här misstroendeförklaringen. Det fungerar som en väckarklocka helt enkelt, som ljuder genom all svensk politik just nu. Det tror jag är ganska bra. Ja, vad säger du om Nooshi Dadgostar i detta läge? Ja, för det första har de väl fått ett genombrott som partiledare här. Hon har ju varit väldigt samlad och saklig, tycker jag då. Helt klart, jag är ju inte vänsterpartist, jag är ju verkligen socialdemokrat. Alltså, men jag tycker hon har agerat utifrån sina förutsättningar föredömligt lugnt och sakligt, och har redogjort för att det här är den ståndpunkt som Vänsterpartiet har sedan 2,5 år tillbaka. Hon kan också sakfrågan väldigt bra och har tyngd, tycker jag, när hon pratar om de konsekvenser på sikt som det här med fri hyressättning skulle innebära. Så är det ju. Hur tycker du att Stefan Löfven har hanterat den här regeringskrisen? Ja, alltså det bygger ju på en lång rad underlåtelsesynder här. Det är ju helt enkelt så att Stefan Löfven skulle ha pressat Centern mycket mer under de år som har gått på att mildra många, särskilt den här punkten då, i januariavtalet. Han skulle också ha försökt vårda det regeringsunderlag han har, där Vänsterpartiet ingår, och det har han faktiskt underlåtit att göra. Jag tror att han på sätt och vis har blivit förblindad av den här segern då, vilket är en seger, som består i att han har fått till en spricka inom den forna alliansen och kunna inleda samarbete med Centerpartiet. Men den där framgången har liksom förblindat Stefan Löfven och S-ledningen, så att de inte har sett den här kommande urladdningen som egentligen har legat där som en tickande bomb hela tiden. Det har varit väldigt tyst från Annie Lööfs håll efter den här omröstningen. Hon har inte kallat till någon presskonferens. Vad tänker du om det? Nej, men jag tycker att hon hela tiden försöker komma undan sitt ansvar här. Det är helt enkelt så att Centerpartiet är ett ytterkantsparti i ekonomisk-politiska frågor. Det är inget mittenparti. De står för en avregleringspolitik och skattesänkarpolitik och allt möjligt sånt där som ligger egentligen till höger, bra bit till höger, Moderaterna. Och jag tycker väl att en stor del av ansvaret för den uppkomna krisen ligger på Annie Lööf och Centerpartiet. Om de skulle vilja bli populära hos svenska folket på allvar, så skulle de faktiskt säga detta, att vi river bort den här punkt 44 i det januariavtal som kanske har fallit ändå här nu då. Vi river bort det där för att få lugn och ro i svensk politik. Vi ger Vänsterpartiet denna seger, och en Löfven-regering kan återkomma. Det är vad de borde säga, borde ha modet att säga, tycker jag. Och Göran, vad händer nu behind the scenes? Vad vet du? Ja, inte mycket egentligen. Jag tror att det blir försök till talmansrundor här i första varvet här. Men vi kommer inte att veta någonting förrän i början av nästa vecka, måndag, tisdag då. Men jag tycker då att, jag tror att det blir så att ett försök att få till en ny Löfven-regering är ju det mest rimliga. Men det är ju knepigt numera när Liberalerna har hakat av, och det finns några, jag vet inte hur många egentligen, vildar i riksdagen och så vidare. Så att det är lite 50-50 mellan
talmansrunder som slutar i ny Löfven-regering eller ett kommande extraval. Det är 50-50. Ja, vad är det som talar för att det kan bli ett extraval? Ja, det är helt enkelt att det inte går att få tillstånd. Alltså en högerregering tror jag är otänkbar, kommer inte att gå igenom. Det finns inget hopp om det för de som hoppas det. Och även om mandatfördelningen är likadan nu i riksdagen som den var före krisen, så är det ändå så att Liberalerna hoppat av och en ny Löfven-regering skulle förutsätta att Centerpartiet rubbar sig. Och det är svårt att veta med detta Centerparti som har gått in i en väldigt, tycker jag, marknadsliberalt doktrinär hållning. Så att, men man vet aldrig alltså. Det är 50-50 genom min profetia här. Flera andra internationella medier uppmärksammar den här svenska regeringskrisen. Brittiska The Guardian skriver att Löfven är känd för att vara en expert på att förhandla bakom kulisserna och att han mycket väl kan återta makten ännu en gång. Instämmer du med det? Ja, det gör jag. Han kan mycket väl återta makten här. Men jag måste ju säga att jag blev lite besviken på Löfven här när han i söndags presenterade tillsammans med Annie Lööf sitt kompromissförslag. Jag måste ju ändå tänka att han borde ha förstått från början att det där kompromissförslaget inte skulle funka. Och jag blev lite förvånad över att de gick ut med det så fulla av självförtroende. Det kan vara så att möjligheterna är uttömda, men jag gillar ju Stefan Löfven av många olika skäl. För det första därför att han ens orkar hålla på med detta i all evighet med alla kriser hela tiden. Där är han ju beundransvärd helt enkelt. Men avviksidan med hans förhandlingsförmåga som tydligen då till och med The Guardian uppmärksammar, det är ju detta att han har en sorts helig syn på det här med avtal. Alltså, avtal ska följas in i döden, och det där är ju också en ohållbar hållning, därför att jag tycker att politik också ska rätta sig efter vad som äger rum i samhället och i riksdagen och alla möjliga ställen. Och där har det nästan blivit så att man har lånat någon sorts affärskontraktsmodell från näringslivet med 73 punkter som ska följas till 100%, annars stoppas entreprenaden så att säga. Och det där tycker jag är en orimlig hållning. Alltså, det måste finnas en större mått av flexibilitet, och det kanske saknas just nu hos Löfven här, möjligtvis. När Stefan Löfven satt där inne i riksdagssalen när han fick beskedet att han fälls, han blir då den allra första statsminister som fälls i en sån här misstroenderöstning. Vad tror du att han kände när han fick det på pränt? Ja, jag tror ändå att det känns som ett tungt klubbslag, det tror jag. Det går inte att veta, men han har ju ett lugn, det är ju helt klart. Alltså, han har ridit ut ganska många stormar. Han har haft det jobbigare än någon svensk statsminister sedan 20-talet egentligen faktiskt. Så att han har ju en vana vid detta, men jag tror ändå att det är ett ganska hårt slag. Alltså, nu doldes ministrarnas ansikten av ansiktsmasker här under omröstningen, men jag tyckte det såg ut som en ganska moloken samling ministrar som satt där med Stefan Löfven i spetsen. Och det enda, jag är lite sur på dem för att det enda de har haft att säga är egentligen en sorts anklagelseakt gentemot Vänsterpartiet. Trots att de vet att Vänsterpartiet har tyckt det här hela tiden och att den här krisen mycket väl skulle kunna komma. Men jag tror att det var ett hårt... Jag tror ändå att skulle man försöka sätta sig in i samma läge så skulle man känna sig ganska betryckt. Det tror jag. Göran, vi har ju haft en härlig värmebölja. Det är fotbolls-EM. Ja. Sverige kan närma sig en åttondelsfinal. Och ja. Det är snart midsommar. Vad säger du till Stefan Löfven i det här läget? Har du någon hälsning till honom? För nu kommer ju då den här regeringskrisen. Ja, jag tycker jag ska titta på matchen på onsdag. jag tror ändå, jag vet inte, han har väl ett fotbollsintresse där. Det få saker rensar skallen så mycket som att titta på en bra fotbollsmatch. Så är det ju. Och det har varit många bra matcher det här Europamästerskapet, måste jag säga. Och det har varit en tröst, tycker jag, de senaste dagarna, att det har varit bra matcher. Tyskland, Italien, fantastiska lag.
och Sverige som visserligen nästan aldrig gör något vanligt mål utom på straffspark kanske ändå kan ja, nej, men det är mitt råd där. Kolla på matchen, Stefan, så kommer du känna dig att du kan ta nya tag. Och en allra sista fråga då, vad tycker du att Stefan Löfven ska göra i det här allvarliga läget, Jan? Nej, men han ska göra detta att han faktiskt först funderar här på, är det möjligt med någon talmansrunda eller flera talmansrundor? Han ska naturligtvis konferera med ja-partierna och även Vänsterpartiet och så vidare. Det är det han måste göra de närmaste dagarna mellan fotbollsmatcherna. Och sen får man ju se här helt enkelt, och det kan ju mycket väl vara så att jag tycker inte han ska vara rädd dock för ett extra val, därför att ett extra val kan faktiskt bli något lite roligare än vad vi har många tänker sig, därför att det kan bli ett extra val där valrörelsen inte bara handlar om gängskjutningar och ja, migration och allt det som det tjatas om oavbrutet, utan att det faktiskt också handlar om ekonomisk jämlikhet, politik, bostadspolitik och så vidare. Alltså nya frågor som kan väcka liv i många socialdemokratiska valarbetare faktiskt. Som tycker att sådana frågor är betydligt roligare att prata om än enbart ja, kriminalitet och mera poliser och sånt där. Sen ska man inte vara rädd för ett extra val, även om det är väldigt svårt läge att bedöma vad som är rätt. Det vet han nog, det går inte att veta förrän efter ett antal sonderingar här, tror jag. Är det någonting mer du vill tillägga, Göran, i nuläget? Nej, inte annat än att gå ut i sommaren och gläd dig åt sommaren. Stort tack, Göran, för att du var med oss här i Expressen. Mm.